Kabes väggar, både till husbil och husvagn, är en sandwichkonstruktion. En sandwichkonstruktion som vi kallar för eyewall. Resultatet efter pressen är ju då den här sandwichkonstruktionen som är väldigt, väldigt stark. En isolering i sig är ju väldigt lätt att böja på. Den här är väldigt stabil. Stabiliteten mellan att det är plåt på båda sidorna är ju också att temperaturdifferenserna blir inte så förtvivlat stora. Därför håller sig också eyewall-konstruktionen väldigt rak och fin. Den har ju heller ingen påverkan av luftfuktighet. Golvet i husvagnar och husbilar är också sandwich-konstruktion. Vi använder oss underst av en träskiva som är tektolbehandlad. Överskivan är en helt obehandlad skiva. Men däremellan har vi ju då förstärkningar. I golvet är det också då ekoprimisolering. En ekoprimisolering som är urfräst för att lägga i förstärkningar och för att lägga i golvvärmerör. Uppe på golvvärmerören måste vi ha något som sprider ut värmen. Vi kan inte ha värmen bara precis där röret ligger, utan då kommer den över så sprider den ut. Och uppe på alltsamman kommer då plastmattan. Taket på vagnar, likväl på bilar, är också en sandwichkonstruktion. Insidan med en mjuk, isolerande, ljuddämpande matta. En matta som är väldigt, väldigt bra med tanke på ljudanläggningarna som vi har i våra enheter. Då får man ju en akustik där man kan uppskatta ljudet bättre än om det vore hårda ytor. Det är likadant, den mjuka väggmattan gör ju också att akustiken blir bättre. Den här är då limmad mot en plåt. Och emellan är det sedan ekoprimisolering.